Kära församlingsbord, jag förenas här i afton för att genomgå en symbiotisk frigörelseprocess. Man kan tala om en syndabekännelseprocess. Ni kommer alla få syndernas förlåtelse för flera veckor framåt genom att profylaktiskt sjunga ja, ja, o, ja. Kan ni göra det? Ja, ja, o, ja. Fast på rätt ställe och rytmiskt. Vi tar in ett vittne, hon heter Gunn från Dragarbrunn. Det hjälper också att lägga lite extra i kollekthåvet. Tack. Ja, jag står alltså här vid mitt musbord och kommer just att tänka på en liten flicka. Så intressant sjunger ni eftersom ni kör också. Så intressant. Ja, det var ingen märkvärd händelse, men det var det att hon råkade snubbla på det så kallade symboliska brödet. Vad heter hon, sjunger du kören? Vad heter i mjölkaffären? Men hon var ganska söt där hon med franska bröd på golvet satt. Och sa det att ni kan väl hjälpa mig bära dyret så nära hem till Gunn från Dragarbrunn. Från Dragarbrunn, högst upp på vind, här klev vi in. Men när hon lagat mat, då sa jag helt kavat att först en puss, men också så. Gubbiden hör alla löften och skjuter från höften där hos Gunn från Dragarbrunn. Blev maten kall, så som den ska. Låt på ett vinstkontor där det finns heta mos och gossar små. Fast noga på när flickor snubblar på brödet, det kan vara ödet. Tänk på Gunn från Dragarbrunn. Tänk på lilla Gunn från Dragarbrunn. Känner ni Gunn? Ni gubbar kände Gunn från Dragarbrunn. Ganska många svågrar där. Det var lätt att bli kär. Wang, boom, rakata plang, rebang, sigurdu, gulum, bangus. Rock and roll, rock and roll, rock and roll, rock and roll.